Välkommen till screencasten för gruppen 5D-planering. Vi har fått i uppdrag av Cetra Plushus att utreda möjligheten att använda verktyget Vico Office för bland annat kostnadsuppskattning och styrning av industriell byggproduktion. Verktyget Vico Office är utformat för traditionell byggproduktion. Cetra Plushus försedde oss med deras typhus som består av 4 stycken moduler. Här skapar vi nu ett nytt projekt i Vico. Sådär, nu är projektet skapat. Nu kan vi sätta igång. Eftersom modellen av huset finns i Archicad måste vi exportera modellen in till Vico. Detta gör vi enkelt genom att markera projektet i denna meny. När modellen har importerats till Vico måste den aktiveras manuellt. I detta fönster visas alla komponenter som är med i modellen. Här kan vi till exempel granska ifall något skulle se konstigt ut eller om någonting saknas. För att få in recepten för alla byggdelar in i Vico på ett enkelt sätt skapades en receptdatabas i Excel som sedan importerades in till Vico. I Excel-filen finner du till exempel materialkostnad per enhet och monteringstid per enhet. En import går väldigt smidigt och är inte svår att utföra. I steg 2 väljer vi Cost Planner, Estimate och sedan Open Excel File, där Excel-filen som vi vill ha data ifrån markeras. När datan har blivit importerad i Excel markeras vilken typ av data varje kolumn innehåller, såsom kostnad, konsumtion eller beskrivning. Varje kolumn som sedan innehåller data, som i den röda rektangeln, måste klickas i manuellt. Vi klickar således på A, B, C och så vidare. När detta är utfört följer man endast de stegen som återstår i menyn högst upp. Klicka på Validate and Calculate, sedan på Compare and Update och slutligen är det även viktigt att klicka på knappen Update All, annars uppdateras inte kalkyllistan. Efter importen kan man i läget Plan Cost få fram koder för byggdelarna. Här ser vi ett exempel på en yttervägg. Om vi tittar närmare på gipsskivan här kan vi klicka på knappen FX, vilket öppnar någonting som kallas Formula Editor. Vi får då upp data om modellens diverse byggnadsdelar. Vi kan enkelt hitta vederbörande vägg och lägga till väggens area i formen, vilket överensstämmer med arean gips. Som ni ser nu har vi lagt till mängder för både gips och isolering som den här ytterväggen bestod av. Detta resulterar att vi på ett smidigt sätt får ut en totalkostnad för att producera den här mängden yttervägg. Vi kan även utläsa kostnader för specifika byggdelar eller tidsåtgången om vi är intresserade av det. I läget Manage Tasks kan vi definiera arbetsuppgifter och sedan lägga in de delar från kostnadsplaneringen som hör till varje arbetsuppgift. Det vill säga vår yttervägg tillhör arbetsuppgift yttervägg. Alltså kopplar vi ihop vårt recept på ytterväggen med arbetsuppgift ytterväggen med hjälp av drag and drop. Vi måste berätta för systemet att enheten tim faktiskt är timmar. Detta gör vi genom att veckla ut arbetsuppgiften yttervägg och skriva in en etta på hours of unit of measurement. I define location systems definierar vi fabrikens arbetsstationer. Nu vet vi att vår arbetsuppgift yttervägg utförs på station 10, Y-vägg. Under definiera lokaliteter måste vi definiera produktionens etapper. Vi vet sedan tidigare att huset består av 4 stycken moduler. Och det är nu det börjar bli lite knepigt eftersom platsbyggen planeras våningsvis och inte modulvis. Vår lösning var att först dela in huset i våningsplan. Sådär. Nu har projektet 2 stycken våningar. Jag har klickat på våning 2 med musen och som ni ser är alla byggdelar på våning 2 definierade att tillhöra lokalitet våning 2. Det räcker inte riktigt eftersom våningarna består även av 2 moduler vardera. Det här löser vi genom att klicka på Floor Plan View som är markerad med en röd rektangel och sedan rita ett streck mitt mellan modulerna. Sådär, nu har vi definierat att huset består av 4 stycken moduler. Så det vi måste göra nu är att koppla vårt lokalitetssystem till varje modul. Och det gör vi genom att högerklicka på respektive modul och lägga till alla lokalitetssystem.
När ett schema ska konstrueras i Vico behöver programmet förstå beroendet mellan de olika aktiviteterna. Dessa struktureras i detta steg. Som ni kan se är vår VBS väldigt rörig och vi rekommenderar att ha en bättre struktur. Genom att dubbelklicka på arbetsuppgifterna får man upp det här fönstret. Här kan man ändra inställningar för uppgifterna. I detta fall gäller det yttervägg 4 och man kan ändra resurser som ska användas för att producera denna enhet, start och slutdatum. Samt kan man även lägga till och ta bort beroende aktiviteter med mera. Här kan ni se vårt slutliga schema. På vänster sida kan ni se projektets uppdelning efter modul och varje modul har 8 stycken arbetsstationer som innehåller diverse arbetsuppgifter. Och här får vi då slutprodukten. Tack!